Hallå hörni, hoppas allt är riktigt bra av er. Idag är vi tillbaks här, det är en ny video. Och det är en sorgens dag idag alltså. Det är sorgens dag alltså. Gabby, jag är sårbar när jag sitter här. Är du sårbar? Sitter och käkar lite av mega våfflar, chips och grejer. Förutom att du är sårbar då. Alltså jag har varit så här, jag har känt mig fett konstig på senaste. Det är sista kvällen, Gabby. Det är sista, du ser ut som en stackars rådjur i strålkastarna. Men det är sista kvällen alltså. Det är sista kvällen innan du flyttar till Karlstad. Gabby ska överge en broder alltså. Du ska, eller jag kanske vet att om det här sen typ så här dagen vi... Knaprande i bakgrunden. Säkert. Du säkert vet om det här sen dagen vi träffades. Men du ska flytta till Karlstad. Imorgon, om typ 7 timmar, går flyttlasset. Jag har typ inte fattat det förrän nu. Nej, vad sorgligt. Ja, det här är sorg. Du grät på mattan förut. Nej, det får du inte säga. Men det är första gången jag gråter, men jag inser att du ska överge mig. Fett taskigt. Ja. Nej, jag förstår det. Jag hejar på dig. Nej, men Gabby, du ska flytta till Karlstad imorgon. Du ska plugga i... Ta ett tröstchips. Tröstchips, nice. I 3 år alltså. Mm. Ja, det är sista kvällen här just nu. Det låter som att du ska till månen nu eller något. Alltså, du ska iväg liksom. Är det typ så här... du ska dit? Ja, men det känns som att du ska till Pluto. Enkelbiljett till Pluto, liksom. Du och Elon Musk. Va? Så vi har allting packat här, allt är fick... Alltså, det låter så mycket shit just nu. Oh my god, du får ta dig samman, kvinna. Ja, vi har i alla fall så lite myskväll här. Och imorgon då, vad är planen? Då går vi upp. Vi går upp. Käkar typ en banan på morgonen. Sen så åker vi. Första stoppet är Nykvarn. Du har satt upp stopp och grejer. Ja. Okay. Vi kommer, Gabby, du kommer åka motorcykel. Jag kommer köra bil. Så att jag kommer aschill. Jag har tagit mig lite godis. Fylla en boostad flaska. Jag sitter bara och mår bra. Gabby, du ska sitta på en sportbike. I här. Typ... sådär, i 120 i typ 6 timmar, eller något det kommer ta. Så att det kommer bli fett spännande. Men hörni, vi har en spännande, spännande video framför oss. Och vi ses imorgon vid 7-tiden. Tills dess dock, droppa jättegärna en like. Det uppskattas alltid. Gabby, vi ska upp om 3 timmar, 4 timmar då. Jag kan inte ta det så... 5, 3, 2, 1. Vi håller på att spela Overcooked. Ta det samma kvinna, vad som händer? Gabby, jag har tappat helt. Vi sitter och kör Overcooked. Vi tänkte så här mysigt den sista kvällen. Vi har fastnat på en bana alltså. Och vi har suttit och kört den i 1,5 timme och inte fått 3 stjärnor. Så att alltså, du får riva ut hela mitt kök. Alltså, jag tappade helt alltså. Det är Overcooked IRL alltså. Och sen musiken, jag kommer bli ett sjukt ljud. Det är exakt sådär det låter som är värsta. Alltså Overcooked, håll er borta från det här spelet. Det här är djävulens påhitt alltså. Alltså jag blir galen. Hur länge har vi försökt? Halv två, vi har försökt i 2 timmar snart alltså. Vi skulle åka till vid 7. Va, men vi måste klara 3 stjärnor, vi måste ju. Oh, tiden tickar ju. 2, 1. Vänta, jag tänker inte. Jadå! 3 stjärnor! Vad är klockan? Vi ska åka 8, 7. Vi googlade, för vi googlade guide. Och alla hade sökt efter bana 6-2. Det är sista världen, bana 2. Kör inte den alltså. Du. Om man inte mådde skit innan så gör man det nu. Vad fan? Kör nu! Ding, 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 ding. Alltså... Inte igen. Inget till weirdness. Vi går och sover. Allt packat. Kan vi 0-10 taggad på att åka motorcykel i vädret? Det är ju fint väder, men det är ganska varmt. Man ser att ögonen är i speed mode. En sån krocks liksom. Man följer bak bandet. Kolla hur mycket saker i den här bilen, okej. Okay. Det är fullproppat hela här. Här är det fullsmockat. Sen här kan vi inte ens se. Alltså det är... Det är så mycket saker. Så sitter ett akvarium eller någonting här bak.
Vi har 3 timmar till Karlstad med bil, 4 ungefär, men det kommer att ta typ 6, för vi kommer att göra ett många stopp, för alltså Gabby kan inte sitta på en sportbike så länge, kommer få ryggskott och lux liksom. Första stoppet, ni är kvar i alla fall. Första sträckan avklarad. Så jag har kött på så himla många insekter. Nej. Och det är så ont så jag får åka liksom så här, va? Nej, är det så? Vilket nice väder, eller varmt? Nej, det går bra när man kör lite fortare. Vad mysigt alltså. Oh. Jag är så trött du? Efter igår. Nej, jag är inte så trött faktiskt. Bara så att ni fattar hur full lastad bilen är. Det här är Gabbys hockeytrunk här bak. Alltså det finns inget utrymme någonstans. Allting är liksom... Alltså det ser ut så här överallt. Ja. Ser du någonting i spegeln då? Nej, det är okej. Det är vanligt. Alltså ifall man har sikt i Subaru, då är det en lyx, du vet. Det är såhär, oh nice! Hör du någonting? Nej, jag har musik på. Hammarby är bäst, Bayern är bäst. Bayern är bäst. My brother. My brother. Vad händer bro? Varför stannar vi? Varför stannar vi? Förlåt, jag måste bara justera mina hörlurar alltså. Nej, jag ska justera hörlurarna. Det är irriterande, jag lovar. Hallå. Hör inget? Oj, motorstopp här. Tjena, tjena. Nu hör jag. Hör du nu eller? Ja. Det är dags för matstopp. Är du hungrig? Ja, men ju Subway här, det hade inte varit asgott. Bojkotta oliver alltså, säg bara det. Det sorgaste jag hört. Ja. Okej, ändå. Ändå nice, Gabby. Jag vet inte, jag är inte, alltså, roadtrip mat är inte det bästa. Vad ska du? Vad gullig det här. Vi har köpt chicken nuggets på Subway. Du ja, men, har köpt. Det var såhär nyhet, jag var nyfiken. Ja. De ser inte jättegoda ut alltså. Ja, vi får testa. Okej, okay, mackorna. Alltså förlåt, jag vet inte, jag är en sucker för Subway. När man inte käkar det på länge, du vet. Man inte på det halvår. Luktar så gott utanför Subway. Varenda gång man går förbi en Subway så luktar det. Det är det som är, det som är värsta alltså. Ja. 1-10. Ja. Ja, riktigt 4 alltså. Oj. Mm. Under average. Ja, det är ingen bra nugget. Den smakar segkyckling men lite så här panerad på. Aj. Mm. Det var inte supergod alltså. Nej, det ser jag typ såklart 4 alltså. Vi ska splitta lite nu. Eller inte nu, om ungefär en halvtimme. Jag vet inte om ni ser på bilen alltså, men det är så smutsigt. Den såg ut i 2 nätter och det tog kol på den. Så planen är att vi ska till Karlskoga nu, men jag svänger av i Örebro blir det? I Örebro svänger jag av, tvättar bilen och sen så kör jag Kapp Gabby. Så tankar det. Oh. Hallå, kolla på blå bilen där. Så att det ser ren han blev, eller? Ja, är du glad? Ja, känns bra. Har du väntat länge, eller? Nej, 10 minuter. Nice. Du kom förbi en kvinna och bara, är det din motorcykel? Jag bara, ja, den är jättefin. Jag bara, vad gulligt. Är vi nöjda nu med hela 9 liter för 183 kronor? Alltså det är ju jättebilligt att åka motorcykel då. Det är ju försäkringen som kostar som satan, men annars så. Det gör det ju inte. 3000 om året. Kostar, hur mycket ligger din försäkring på då? Vad sa du? Hur mycket ligger din försäkring på? 3000 om året. 3000 om året? Ja. Skojar. Jag ska också skaffa bike. Såg du den döda tvättbjörnen eller vad? Det var så söt. Jag vet, han var jättegott. Jag började nästan gråta. Jag vet du, i bilen, jag bara, nej! Jag också! Jag kände såhär. Han låg där på sidan av vägen, han var så fluffig. Himla söt. Jag ville ta med honom hemma alltså. Nej, men. Han var gullig. Såg att jag blinkade, jag hade en liten sån här tyst minut i bilen för honom också, för tvättis. Tvättis? Han heter tvättis för dem nu. Vårt stackars tvättbjörn vi såg. Vad sa du? Så här, åkte runt så här. Vem då? Blinkat fram och tillbaka. Jag? Ja, ja, men jag har lyssnat på min åkabillista. Åkabilsnapplista? Ja. Det kom på en Need for Speed-låt. Så vet jag att det var som att det plötsligt var en tegelstel på gaspedalen liksom. Vi är ju framme i Karlstad nu alltså. Vi är ju en liten bit kvar.
Ja, vi har inte riktigt sagt vad vi ska göra i Karlstad. Gabby, du ska börja plugga. Du ska bli sjuksköterska. Fett cred. Behövs. Så att du kommer ju vara här i 3 år. Och du har fått lägenhet. Men du får dina nycklar till någon typ så här, en vecka. På onsdag. På onsdag. Så att några dagar kvar. Så att vi kommer bo hos din farsa på landstället. Ni såg det i tidigare videos när vi var här med suppen och körde radiostyrd bil och allt. Då är vi ju där då. Så att det blir asmysigt. Så att jag menar, jag tackar inte dig till att komma dit. Vad sa du? Jag kommer hänga med. Kommande 2 veckor så kommer det ju vara mer med min familj än med mig. Ja, alltså jag och din farsa, vi ska bonda. Så vi ska ut och paddla. Ska ut och skjuta bazooka. Jag vet inte vad man tycker om att göra med typ sådana grejer. Alltså. Nej, men så att vi är på väg nu till landställe, Gabby. Och så ska vi bo där 2 veckor då. Och sen flyttar du till din lägenhet. Hallå, kommer du ihåg när vi senast var i somras eller? Och vi tryckte ner suppen. Det var precis på parkeringen där borta. Ja. Tryckte vi ner suppen i röda alfan. Det var katastrof alltså. Ja, det får alltid plats. Alltså jag sitter här med 100 växter. Och liksom allt. Jag är fett försiktig med dem. De är ju säkerhetsbält och allt. Alltså. Jag håller i dem när jag kör som en dåre i rondellen också. Jag är jätte... Ja, nej. Jag skojar. Jag bara försökte bara casha in lite bordet på mig. Du synar min bluff så snabbt. Jag hade ingen chans alltså. Vänta, vänta. Jag ska åka fram bredvid dig. Hör du mig bra eller? Det är skitkonstigt. Jag hör dig också. Hello. Det är jättekonstigt. Oh, jag ser dig. Varför drog du prutan för? Jag kunde se mina ögon. Du drog prutan i 100 så jag ser dina ögon. Bra tänk alltså. Vi är framme alltså. 1-10 på mina dui. Dina skor. Ja, det där är drip. Drip. Åh gud. Är det dags att dra ut hockeytrunken härifrån eller? Ja. Du ska börja träna hockey imorgon, Gabby. Ja, vi får väl se. Tacka till alltså. Kvar sen senast. Vi har båten här. Vi måste ut med den här för att försöka lära oss. Vi måste bli bättre på att köra den. Ja. Kom och jag sitter. Är det du som har gjort det? Nej. Det är din mamma. Kom och sitta i skräddarställning. Vad sött här det är. Jättegulligt. Tjena. Okej, din soffa måste vi prata om alltså. Den här soffan är... För det första, det är inte min. För andra... Alltså det är inte en bra soffa det här. UV-lampa på så här soffan. Det är inte bra. Jag tror vi ska pausa den här videon här alltså. För det vi ska göra konstigt nu, Gabby, du ska börja plugga imorgon. Och sen så ska vi hämta dina nycklar till lägenheten om typ 3 dagar. Du har inte sett den. Du har bara sett bilder på lägenheten, Gabby. Så att jag tror det kan bli spännande. Jag är nyfiken. Jag har faktiskt inte sett bilder på lägenheten. Du har inte sett bilder? Oh, nej. Men det är studentlägenhet så att säga. Alla ser likadana ut. Det är en ny produktion i alla fall, så den är säkert fin. Så vi ses om 2 dagar. Då drar vi och hämtar nycklarna till din lägenhet, Gabby. Fett kul ju. Förutom att du ska flytta från Stockholm och det blir långdistansförhållande och jag kommer gråta med självdistans. Förutom det. Awesome. Okej, okay, det är egentligen dags alltså. Vi är på väg till Gabbys nya ställe. Vi åkte tillsammans, men sen så glömde jag kameran hemma. Så jag var tvungen att vända om. Så att hon har precis fått nycklarna. Jag har inte sett någonting. Gabby innan nu har inte sett någonting heller. Så att det ska bli fett spännande, hennes nya lägenhet liksom. Det ska bli fett mysigt. Kommer kul att sen se er också nästa gång med det här. När Gabby har fixat till det liksom. Det ska bli nice. Jag är rädd. Okej, okay, visa. Får se det. Vad har vi? Vad har vi? Oj, vilka fönster. Ja, de är stora. Okej. Okay. Det är... Vad mysigt. Nice. Det var mindre än vad jag trodde. Men det är fortfarande en större liksom studentlägenhet om man jämför med alla andra. Alltså, det är helt... Vilken gullig! Hur ska du klara dig med så här liten fris? Jag kommer fylla upp den med så här Lidl-glass. Fan, det här var ju nice. Vad fräscht det var. Eletag här inne. Okej, så det här är vardagsrum eller? Ja, det här är sovrum. Fan vad mysigt. Du kommer få den här, så är det Gabby. Hallå, hade jag varit dig, vet du vad jag hade gjort? Vad? Här. Ja. Här hade jag haft mina Hot Wheels. Där hade jag haft mina gaming-kontroller. Men det var... Jag trodde typ... I mitt huvud så skulle köket vara mindre. Typ att det skulle vara en smalare gång. Ja. Och att de här rummen skulle vara större. Men alltså, nu blir det ju verkligen så här, okej, okay, man går in här, det är en säng och that's it. Okej, okay, alltså Gabby, av studentlägenheten jag sett, det är typ den största. Ja. Alltså jag har legit kommit in i studentlägenheten, så man kommer in här och så har du sängen här. Och så bajsar du där och så äter du mat där.
Helt ärligt, det är typ standard studentlägenhet. Det här är ju jättestort. Hur är badrummet då? Du är redan invikt alltså. Ja. Ej, nice! Du har ju dusch och grejer. Det var faktiskt bra belysning. Det var så här. Vilken gullig. Härifrån så ser det ut som du typ är i New York och bor eller någonting. Det är askonstigt med de här stora fönstren alltså. Jag tycker om dem. Här då? Dock tråkigt att man inte har fönsterbrädor. Eftersom att jag köpt typ 150 plantor. Just det. Ja. Det är faktiskt rätt nice. Mysigt. Grattis, Gabby. Fan, jag är glad för din skull. Snyggt jobbat alltså. Det känns så konstigt. Tänk att det är din lägenhet liksom. Ja. Weird känslan då. Hemma och redo att sova. Eller du var typ redan somnat. I stugan redan alltså. Hur känns det i egen lägenhet? Är det nice eller? Känns konstigt? Ja, det kändes jätte... Alltså helt ärligt jobbigt alltså, när jag gick in där första gången. Vadå då? Jag vet inte, det var verkligen så här, nej, ska jag bo här? Men nu när jag har suttit där ett tag och liksom så här, varje möbel liksom, vad ska man säga, ramlar in en efter en så känns det typ... Det börjar kännas bättre, gör det. Ja, men jag tror det behöver tid att få det hem till det. Det tar ett tag, ja. Alltså, jag har märkt i alla fall. Ja, men mina möbler kommer om 2 veckor, så... Nästa gång jag kommer det vara annorlunda i din lägenhet. Det kommer vara fett nice. Nästa gång jag kommer så får vi se progress report alltså. Exakt. Men ja, nu börjar sad times med distansförhållande. Alltså. Mm. Fan vad tråkigt, nu kommer bara vara en tjej som bor i min iPhone FaceTime. Nej, vi ska på gamingsemester hemma hos mig. Ja, det är så jag kallar det när jag åker hit. Så i framtiden när jag kommer hit så sitter jag och jobbar och spelar videos och kör gamingsemester. Det blir nice. Du får skaffa en bra TV eller något alltså. Annars kommer jag inte på gamingsemester. Om det inte är 240 hertz och 4K-upplösning och skit, då kommer jag inte. Du får vara ansvarig för det. Ja, jag hoppas jag kan fixa något. Det var nice. Hörrni, tack för att ni kollat. Men Gabby, du kommer ändå med på kanalen. Jag kommer ju besöka dig, du kommer besöka mig, så att det är ingen fara. Men vi syns och hörs, hörrni. Ha det jättebra, tack för att ni kollat. Och grattis till dig, Gabby. Nice. Tack så mycket.